Om det är nog med förslag kan då undertecknas utses till ordförande under den tiden? Ja. Svaret ja. Ja, så där lät det för någon vecka sedan när landstingsmötet, det som numera ska heta landstingsfullmäktige, valde en ny ordförande, Per A. Pettersson, före centerledaren, som nu lämnar heltidsjobbet som landstingsråd för att bli landstingspolitiker på fritid istället. Hej och välkommen till Landstingsjournalen. En stor del av det här programmet ska handla om just landstingspolitiken. Nu har ju valresultatet från september slagit igenom och de borgerliga partierna har i samverkan fått majoriteten i det nya landstingsfullmäktige och därmed möjlighet att rösta igenom sina idéer och förslag. Vi ska se vartåt de nya politiska vindarna blåser i landstinget. Vi ska också ta upp sjukresorna som landstinget tar över från Försäkringskassan från årsskiftet. Vi ska besöka hälsoveckan i Norrköping. Och med anledning av att personalens rökrum försvinner vid årsskiftet ska vi visa dig som röker, om du törs titta nu vill säga, vad som händer i kroppen när man slutar röka. Men först till landstingspolitikerna. Lars-Olof Torfgård, Moderata samlingspartiet, han sa bland annat så här när han talade vid landstingsfullmäktige. När vi från den nya majoriteten lyfter fram förändring och förnyelse så är det inte frågan om att flytta några hållplatser hit eller ändra på några turlister eller avgångstider. Det är frågan om att växla in på nya spår och att lägga ny räls. Modelljärnvägen med fasta spår i sjukhusvården och de förutbestämda sträckningarna accepteras inte längre i samhället. Det krävs flexibilitet, alternativ, valfrihet och pånyttfödelse. Ja, att lägga ny räls. Med det menade Torfgård att de borgerliga partierna i samverkan vill starta en lång rad förnyelseprojekt i landstinget under den kommande treårsperioden. Och en sån fråga är att införa husläkarsystem. Husläkare, eller familjeläkare som en del kallar det, har det pratats allt mer om på senare tid. Förhoppningen är nu att alla östgötar i framtiden ska ha sin egen husläkare. Var och en ska själv få välja vilken läkare man vill tillhöra, och det ska man göra år för år. Husläkaren i sin tur får ha högst 2000 personer på sin lista, och han eller hon ska vara antingen landstingsanställd eller privatpraktiserande. Vi måste närma oss ett mer västeuropeiskt synsätt på det här med bassjukvården. Att vi också i Sverige, som man i de flesta andra länder i Västeuropa, ska så att säga känna till vem som är ens läkare. Och det är oerhört viktigt ur trygghetssynpunkt för den enskilda människan och även ur planeringssynpunkt till sjukvården, och att man kommer in på rätt nivå. Inte minst ekonomiskt så är det väldigt viktigt att vi använder de resurser vi har i sjukvården på rätt sätt. Ersättningen ska läkaren få dels i form av en fast summa för varje person. Och då tar man även hänsyn till ålderssammansättningen hos läkarens patienter. Och dels ersätts läkaren genom besöksavgiften. Det är ju ett oerhört viktigt incitament för prevention och preventivt arbete. Det vill säga, det fungerar ju så då alltså att ju friskare som läkaren och distriktssköterskan kan hålla sin patient, ju mindre kostnader blir det för dem och mindre besvär blir det för dem. Husläkaren blir också den som ska hjälpa sina patienter vidare in i den slutna vården om patienterna behöver sjukhusvård. Tanken med ett husläkarsystem är ju att man ska ha sina patienter och de ska i princip stå till förfogande dygnet runt, året runt. Det kan man givetvis inte göra på grund av semester och sjukdom. Men det bygger då på ett system där de olika husläkarna tillsammans ordnar med jourverksamhet som man löser åt det här. Men det innebär inte någon administrativ uppläggning från politisk eller administratörers sida, utan det är personalen själv som ordnar den. Och det är ju det som också är finessen med ett husläkarsystem, att man själv rår över vilken personalsammansättning man har. Den andra personalen har ju precis lika stor betydelse som tidigare, och de behövs verkligen. Jag vill gärna slå ett slag för att distriktssköterskor får fortsatt områdesansvar, och det har vi också tagit med i vårt budgetprogram nu, en punkt om det. Jag tycker det är viktigt att vi kommer igång med husläkarsystemet för att se de effekter som dels försöket lovar, men också de eventuella hinder och svårigheter som kritikerna reser för det här.
Vi vill se hur det verkligen fungerar när det kommer till praktisk tillämpning. De borgerliga partierna hoppas nu att den nya vårdcentralen som ska starta i Johannelund i Linköping hösten 1992 ska organiseras enligt husläkarsystemet och att vårdcentralerna Kneipen i Norrköping och vårdcentralen i Vadstena blir näst i tur med husläkare. Ett centrum för allmänmedicin är ett annat förnyelseprojekt som de borgerliga partierna vill starta. Och det är för att förbättra rekryteringen av allmänläkare och utveckla allmänläkarrollen. Jo, vi hoppas ju då att ge ett skydd och en riktig satsning för allmänläkarrollen i första hand. Att man ska kunna ha en utveckling av allmänläkarrollen. Ett ordentligt fortbildningsprogram som ger möjlighet att till auskultationer varje år och så vidare. Ordentliga tider och så. Men också det syftet alltså att kunna ge de andra läkarspecialister som finns då möjlighet att komma in i allmänläkarrollen. Antingen om man inte ännu har valt sin specialist tillhörighet att man då ska lockas med och att man känner att man får en möjlighet att komma in i det här systemet som allmänläkare. Serviceenheterna inom landstinget såsom Östgöta Data och Östgöta Service med flera ska i fortsättningen drivas allt mer i egen regi och personalen ska erbjudas att ta över själva enligt de borgerligas förslag. Man har resultatenheter utarbetade på de olika sjukhusen och det fungerar bra. Men vi vill gärna uppmuntra att säga så här att är det så ni vill bli nära egna och knoppas av ifrån då den offentliga vårdapparaten och ha det vid sidan av, bedriva det som entreprenad åt landstinget, så ser vi gärna det. Därför att det kommer också åter fram den här känslan av att få rå över sig själva och bestämma om man vill ha det. Och är det så att man har ett jättebra jobb så ska det alltså innebära att man har lite prestation så att de pengar man får över, de får man att behålla. Debatten i etiska frågor ska också stimuleras mer än hittills under de kommande åren. Och det tänker vi att jobba för att vi kommer att hålla vid liv på olika sätt. Utbildningssammanhang och att man stöttar personalen i svåra frågor där etiken kommer till uttryck. Vi har ju den vård som vi idag bedriver där vi mycket ofta kommer i kontakt med de etiska frågeställningarna. Liv eller död och i olika situationer. Och fosterdiagnostik och mycket, mycket annat där de här etiska frågorna kommer in i bilden. Jag menar, vi har ju ställt upp under årens lopp och använt oss av privata lösningar som komplement till landstingsverksamheten. Och det tycker vi är bra, det fungerar bra. Men att privatisera för privatiseringens skull, det ställer inte vi upp på. Och det tycker jag kanske är skillnaden mellan oss och de borgerliga partierna. Om fötterna släpar och allt tar emot, har du då tänkt på vad detta kan bero på? I samma sekund som du slutar röka börjar det hända en massa saker i kroppen. Nikotinbehovet försvinner efter 5 dagar oavsett hur mycket du har rökt. Din syreupptagningsförmåga förbättras med 15% efter 4-5 dagar. Håren får liv på nytt och är återställda efter cirka 5 veckor. Du får bättre blodcirkulation. Du slipper rök, hosta och slem i halsen. Även om du kan få hosta i början av rökstoppet. Du löper mindre risk att drabbas av både förkalkning, kärlkramp, hjärtinfarkt samt lungcancer och andra cancerformer. Din kondition förbättras, smaksinne och luktsinne kommer tillbaka med full styrka. Du skonar omgivningen, du spar pengar och du får bättre andedräkt, vitare tänder och fräschare hy. Ja, så är det. Det förstår till och med ett barn. Ja, kan jag få en taxi till lasarettet? Hans Persson. Landstinget tar över sjukresorna från Försäkringskassan från 1 januari nästa år. Det betyder att det i fortsättningen är från landstinget som man får ersättning för sjukresa eller behandlingsresa till sjukvården eller tandvården om man är berättigad till det. Benny Sköld är ny chef för det nya kansli på 9 personer som byggts upp i Vadstena och som ska sköta utbetalningarna av ersättningen.
Ja, det är så att regeringen har sedan 1981-82 utrett den här frågan var ersättning för sjukresor ska ligga och har väl då på senare år sett att man kan göra samordningsvinster. Framförallt tror väl regering och departement att samordning i sjukvården ska ge vinster i transporterna till och från sjukvård. Och visst har samhället mycket att vinna på en samordning. Varje år görs cirka 300 000 sjukresor. Och för 1992 beräknas sjukresorna kosta mer än 40 miljoner kronor. Och 70% av det går till taxi. Det blir också taxistatorer som ska se till att resorna samordnas. Ja, från och med 1 januari 92 så har landstinget en egen blankett för resorna. Och den kommer att ha den här färgen. Att vara avvikande från övriga blanketter. Och sjukkassans AFL-kvitto kommer inte att gälla som reseräkningsunderlag när vi behandlar resorna. Och för att få ut sin resersättning måste patienterna fylla i den här nya gula blanketten som patienten får i kassan eller vid första kontakten med sjukvården. Och den ska sedan skickas till landstingets sjukresekontor i Vadstena. Så kommer pengarna på posten så när som på den egenavgift som var och en får stå för själv. Så har landstinget varit med på mässan Ung 91 som hölls i Linköping i november. Ung 91 vänder sig till skolungdom som man hoppas ska upptäcka hur trevligt det är att jobba i sjukvården, omsorgerna eller tandvården. Att landstinget jobbar med rekrytering idag när vi egentligen inte har något behov av ny personal har att göra med att det här mer handlar om att rekrytera folk på längre sikt. De som går på högstadiet idag kommer inte ut på arbetsmarknaden förrän i slutet av 90-talet. Och vem vet hur behovet ser ut då? Dessutom har vi en chans nu när vi inte har ett skriande behov av personal att hitta rätt personer. Det vill säga sådana som verkligen passar för vårdjobbet. Så är det dags att tipsa om en liten löneförmån. Du som är anställd i landstinget kan köpa Östgötatrafikens årskort nu. Men betala med avdrag på lönen varje månad under året istället. Ett länskort för hela året blir 250 kronor billigare och ett expresskort det är 380 kronor billigare jämfört med att köpa varje månad. Och du slipper att ligga ute med pengarna. Årskortet kan dessutom användas av alla i familjen. Hör av dig till din löneassistent. Under en händelserik vecka i oktober ordnade landstinget Östra distriktet i samarbete med apoteken och lasarettet i Norrköping en hälsovecka. Här fick besökarna råd om kost, motion och medicin. Man fick titta på utställningar, lyssna till föredrag och gå tipspromenad. Och besökarna var både allmänhet och personal. Det långsiktiga målet med en sån här satsning är att få oss att äta bättre, röra oss mer och rökarna fick naturligtvis argument för att försöka sluta. Undrar ni förresten var musiken kommer ifrån? Det är Djura spelmanslag som underhöll under lunchen på lasarettet i Vrinnevi. Landstingets enhet för samhälls- och miljömedicin hade placerat sig strategiskt i besökarströmmen och informerade om landstingets hälsopolitiska program. Skola för livet är ett projekt i Motala som riktar sig till elever i årskurs 7. Projektet syftar bland annat till att medvetet förändra undervisningen och utarbeta en pedagogik för hälsofostran som också ska nå elever som är svåra att nå med traditionellt arbetssätt. Och målsättningen är att eleverna ska bli bättre rustade för att kunna välja positiva lösningar och livsstilar och säga nej till missbruk. Speciallärarna Kerstin Karlsson och Ove Antonsson informerade besökarna om projektet. Det är väldigt spännande för mig. Va? Det är ett alldeles nytt projekt som har påbörjat. Eleverna har från början varit lite förvånade över att det liksom satsas på dem. Men de börjar mer och mer komma in i det och efterfråga vissa delar av det vi jobbar med nu i projektet. Vi ska hålla på i 3 år, sen kan ni ju inte ha någon utvärdering. Men hur har det mötts det här med dramapedagog som ni jobbar tillsammans med? Ja, eleverna har ju från början så har de ju varit väldigt frågande och undrande naturligtvis. Men så småningom och nu så har de ju börjat att uppskatta det här. Det märks tydligt. Ser ut när man får. I lasarettets föreläsningssal höll man föredrag för allmänheten hela dagarna. Här är det Örjan Hjärtov, medicinkliniken, som berättar om diabetes. På hälsoveckans första dag passar man också på att inviga nya motionslokaler för personalen på lasarettet. Motionslokalerna ligger i markplanet i psykiatrikliniken.
Primärvården i Östra distriktet hade tagit hand om Tappeska skolans gymnastiksal under hälsoveckan. Och här hade man över 300 besökare varje dag. Varje eftermiddag hade man programpunkter med korta föreläsningar. Här är det sjuksköterskorna Inga-Britt Göransson och Grace Hagberg som ger tips om hur jag får mitt barn att sova. Under skuggan av grenarna, under kunskapens träd, visade man ett stort antal utställningar. Bland annat hade primärvården Vikbolandet mätning av blodsocker, en aktivitet som intresserade många och stundtals skapade trängsel. Dietisterna på lasarettets kostrådgivning hade ställt upp disken med matbarometern, där besökarna fick plocka till sig en symbolisk måltid på en bricka. Och med hjälp av dator får man sedan besked om hur måltiden blev, om det till exempel blev för mycket fett och för lite fibrer. Jo, bland de som kommer hit så är det ett väldigt stort intresse. De blir väldigt nyfikna och tycker det är väldigt intressant att diskutera resultatet. Och det är riktiga aha-upplevelser. Vilka är det som kommer hit då? Ja, det har varit lite blandat. Vi har haft ganska mycket elever från olika utbildningar. Både invandrare som går svenskkurser och vårdutbildningar. Och de är ju väldigt vetgiriga. Och sen har vi också haft en hel del äldre människor, äldre par mycket som kommer hit tillsammans och vill gärna veta om det de äter är bra. Fast det är klart, så här i juletid ser det ju lite magert ut med mat i tillplattad form. När man kan gå på upptäcksfärd i julbordet. Och det är klart att ni ska ta för er av julbordets läckerheter. Men gör gärna som tomtefar och tomtemor. Ta med lite grönt på bordet också, för mår magen bättre. Men sen kan det vara dags att röra på sig lite i mellandagarna också. Och nu kommer landstingets parhållsympa! And I stumbled to the kitchen, pour myself a cup of ambition, and yawn and stretch and try to come to life. Jump in the shower and the blood starts pumping. Out on the streets the traffic starts jumping, with folks like me on the job from 9 to 5. Working 9 to 5, what a way to make a living. Barely getting by, it's all taking and no giving. They just use your mind. Oh,